Efter repetitionen stannar jag gärna kvar en stund på scenen. Eftersom jag tycker om att i lugn och ro tänka igenom dagens arbete. Det är i timmarna mellan eftermiddag och kväll. Då det stora teaterhuset ligger tyst och övergivet. Jag har antagligen sovit en stund, jag vet inte. När jag ser mig omkring känner jag inte igen mig. Något är förändrat på ett hemlighetsfullt och ogripbart sätt.